Hejdå med Janne. Idag är det lördag. Jag vet inte varför jag har den här på hodet mitt. Nu får jag av. Som jag sa så är det lördag idag. Och jag har natt vakna. Och idag tänkte jag gå filma ting att göra på alene. För det är helg. Och jag har ingen planer denna helgen. Jag kunde egentligen börjat att filma igår. Men jag sovnet med en gång jag kom hem från jobb igår. Så det är en ting att göra. Sove. Men sen jag inte har någon planer. Må jag finna ting att göra på alene. Och jag tänkte att filma det. Och visa vad man kan göra på när man är alene. Jag känner också att det har blivit väldigt vanligt det sista. Och inte ha planer i helgerna. Eller så är det bara mig. Nu är jag i alla fall klockan 11:30 på dagen. Och jag måste börja göra något. Eller jag måste inte. Men jag vill. Första tingen jag ska göra nu är att laga mig iskaffe. För jag bara tränger iskaffe. Här har jag helt vanlig svart kaffe. Och så har jag mjölk. Så ska jag ta kaffen upp i ett större glas. Jag har också karamellsirup. Så jag ska ta en teskej med det. Så fyller jag upp resten av glaset med mjölk. Och nu har jag lagat iskaffe. Jag måste ha isbitar. Jag glömde isbitar. Jag har en isbitmaskin. Så det gör det väldigt enkelt för att få isbitar. Så jag bara fyller resten av glaset med isbitar. Och nu har jag ett gigantiskt glas med iskaffe. Nu har jag bara på mig denna gränsen jag gick med igår och joggebukse. Jag ska ta på mig ordentliga klär och fixa mig. Selv om jag inte ska se någon idag. Så nu ska jag ordna mig. Nu är jag klar. Jag vet inte vad jag är klar för, men jag har i alla fall fixat mig. Så det är en god start. Jag ska visa vad jag går med. Jag har på mig kvita byxor som är lite vida i benen. Jag går aldrig med byxor som är helt intetsittande. Och så har jag på mig denna t-shirten här som är från Rip and Dip. Den är lyseblå. Den är kulest bak på, som det säkert går att se. Och så har jag bara en genser under, för det är fortsatt kallt ute. Och så fixar jag håret mitt. Jag ska ta och pussa tänderna mina nu. Klockan är 11:30. Hur blev klockan plötsligt så mycket? Jag är i bilen med nu. Jag tänkte att jag ska köra på butiken. Men jag har dessa lysena här. Är det en möjlighet för att jag kan fästa dessa i bilen? Jag ska försöka finna ut av det. Jag bara vet inte helt hurdan. Det ser så bra ut. Detta går inte. Jag tror inte jag kommer att finna en måte att ha det här på. Jag tror jag droppar det. Ska jag fortälla vad jag ska? Jag är på väg till butiken för att köpa donut. En donut. Jag har haft så lust på donuts i det sista. I sån en månad har jag tänkt på att jag har lust på donuts. Men jag har inte gjort något med det. Så idag när jag faktiskt ska gå och köpa McDonald's. Så det är den enaste grunden för att jag är på väg till butiken akkurat nu. Det regnar idag och det är extremt tråkigt ute. Jag bara kedar mig, det är därför jag gör det här. Men det är en ting att göra på när man är alene. Dra på butiken och köpa något du har lust på. Och klockan är 2. Jag har ganska lust att hänga upp dessa lysen i bilen. Det kommer att se väldigt rart ut. Men jag måste ju pynta bilen men på en eller annan måte. Jag ska gå in på butiken nu och köpa det jag ska ha. Förhoppningsvis har de det där. Jag gör noe. Antibak. Är det bara jag som syns det är skummelt att vara på butiken alene? Nu ska jag köra hem. Så kan jag visa vad jag köpte hemma. Jag ska bara ta på musik. Och så är jag hemma om sån 2 minuter. Jag fick i alla fall handla lite. Jag är nere på rummet mitt nu. Med allt jag har köpt. För mamma snackar i telefon uppe. Och då vill jag avbryta. Jag känner att jag ligger lite. För det är bara, wow, jag är alene. Men det är ju inte gøy att vara alene. Någon dagar är det gøy. Men jag känner ofta att jag är stuck i mitt eget hode. Och det är lite kedligt. Så därför prövar jag att finna på gøye ting. Men nu ska jag visa vad jag har köpt på butiken. Jag gick på butiken sulten. Som inte är en god idé i det hela tatt. Jag fick köpt den ena tingen jag sa jag skulle ha. En donut. Jag likar bäst chokladdonut, men det hade de inte. Så jag köpte en rosa donut. Det var den ena tingen jag sa att jag skulle ha. Men så ändte jag upp med mer ting. Ostepopp med chokladde. Jag tänkte jag bara kunde ta och smaka det. Och se om det är gott. En vannmelon Red Bull. Jag syns faktiskt den är ganska god. Jag likar faktiskt den falske vannmelonsmaken. Och så köpte jag apelsiner som är röda inne. Röda apelsiner. Jag bara har tänkt på röda apelsiner i ett par veckor nu. Och varje gång jag har varit på butiken har jag sett att det är röda apelsiner. Men så har inte de haft det. Och när jag gick på butiken idag så såg jag att de hade fått det. Så då måste jag smaka det. De smakar säkert akkurat detsamma som vanliga apelsiner. Men de är röda. Det är grejt att vara alene när jag har ting att göra. Men när jag skedar mig, då är det lite kjipt. Jag har bara massa fat och glas här som jag måste ta upp. Så för jag ska spisa några apelsiner och chokladostepopp så är det lurt att gör det. Det är till och med myggel upp i den ena koppen där. Jag tror inte vi trenger att snacka om det. Detta är i alla fall för. Det ser säkert inte något särskilt mycket bättre ut nu. Men jag har i det minsta prövd. Jag tänkte jag kunde börja med att smaka ostepoppchokladen. Och det är gøy att smaka något nytt. Men jag vet inte om detta här är så gott. Och den här posen här tror jag kostar 28 kronor. För så mycket ostepopp. Men jag får pröva. Jag liker ostepopp generellt. Och det är säkert lurt att lika ostepopp för du smakar detta. Det minner mig egentligen bara om smash.
Hæ? Det minner meg fortsatt bare om Smash. Jeg smaker ikke noe særlig til ostepoppdelen. Og ostepoppene var veldig små. Hvis noen hadde gitt meg dette i blinde, hadde jeg ikke skjønt at det var ostepopp. Det var veldig merkelig. Men det var ikke gale. Det minner jo meg egentlig bare om Smash. Men jeg tror ikke jeg hadde kjøpt det igjen. Da hadde jeg heller kjøpt Smash. Eller bare ostepopp generelt, uten sjokolade. Nå er jeg oppe på kjøkkenet, og jeg skal kutte opp appelsiner. Er dette blodappelsin, siden de er røde inni? Jeg vet ikke, men de markedsfører det ikke som blodappelsin. Det står bare røde appelsiner. Jeg gleder meg. Jeg er ganske glad i frukt. Det smaker jo sikkert akkurat det samme som vanlige appelsiner. Hvorfor må jeg jonglere alt som er rundt? Oi da, oi da. Den appelsinen som falt på gulvet fikk et hakk i seg. Da må jeg spise denne. Vi har en diskokule i taket på kjøkkenet. Ikke spør hvorfor. Dette er en løgn. Denne er oransje inni. Han er litt rød, men han er mest oransje. Dette er ikke røde appelsiner. Det var trist. Jeg kuttet opp en til, og denne var rød. Jeg er fornøyd. Det var i alle fall en som var rød. Jeg har jo bare kuttet opp to stykk. Nå har jeg et fat med blåappelsin og den ene donuten. Du ser liksom at noen appelsiner ikke er røde. Men nå skal jeg smake en blåappelsin. Heter det blåappelsin? Jeg tar en som faktisk er rød. Hæ? De smakte litt, bare litt annerledes. Men jeg greier ikke å forklare hvordan. Men de var mye mer saftige, så de var liksom enklere å spise. Jeg likte det bedre enn vanlige appelsiner, egentlig. Nå skal jeg smake donuten, min rosa donut. Det var noe inni den. Jeg tror det er jordbærsyltet det er inni. Dette er den beste lunsjen noensinne. 100%. Nå skal jeg bare fortsette å spise maten min. Nå skal jeg drikke vannmelon Red Bull. Jeg synes han smaker godt, jeg. Nå er jeg i bil, og jeg skal ta meg en liten kjøretur. Egentlig så skal jeg bare gi Theodor GoPro-kameraet hans, og så kjøre hjem igjen. Men det er en ting å gjøre på. Ta en liten kjøretur. Kommer seg ut av huset. Klokken er 17:45 på kvelden. Nå har jeg møtt Theodor, og gitt han GoPro-kamera, og sagt hei til han, og jeg er på vei hjem. Det er et eller annet med å kjøre når det er mørkt ute. Det er mørkt og tråkete. Jeg synes egentlig det er koselig å kjøre når det er mørkt og tråkete. Men nå skal jeg hjem. Jeg er ikke så langt hjemme nedifra nå. Det går ikke an å se meg. Jeg skal hjem, og så skal jeg spise middag. Jeg tror vi skulle bestille mat i dag. Klokken er 20:00 nå. Hvorfor er tåke så skummelt? Jeg føler liksom, når det er tåke, at plutselig så kommer det til å stå en person foran bilen min og skremme meg. Å, fy, det er en hjort som går over veien! Disse hjortene her. Og der er det en som venter på å få gå over veien. Nei, nå går han over veien. Han har det store horn. Nå bare går han over veien! Og der kommer kidden også. Det er en hel hjortefamilie. Jeg bare kjører midt i veien. I dag morgen så jeg en edderkopp på rommet mitt, og nå tok jeg på meg en genser som jeg fant på gulvet. Det er ganske skummelt, for jeg drepte ikke den edderkoppen. Den går fritt på rommet mitt et eller annet sted, med mindre han er i genseren min. Pappa kom nettopp og leverte middag til meg, og ikke spør hvorfor jeg har på meg denne hatten. Men, kan vi please gjøre sånne hatter til en greie? Jeg har fått kebab som jeg skal spise, og jeg er veldig sulten nå. Jeg elsker kebab. Nå skal jeg begynne på en film, og så spise kebaben min. Jeg har også et gigantisk glass med brus. Nå er jeg ekstremt trøtt. Klokken er 13:50 på natten, og jeg har tenkt å legge meg. Jeg orker ikke å vaske ansiktet mitt eller pusse tennene eller noen ting. Jeg vil bare legge meg til å sove. Jeg er kjempetrøtt, så jeg skal legge meg nå. Jeg er ikke vant til å være våken så sent, fordi jeg legger meg så tidlig hver dag i ukedagene, siden jeg må opp tidlig for å dra på jobb. Men nå skal jeg i alle fall legge meg. Og så skal jeg fortsette å finne på ting i morgen. God natt. Det er morgen, og klokken er 11:50. Jeg skal spise resten av kebaben min til frokost, for jeg spiste ikke opp alt i går. Jeg bare gikk opp og lagde meg iskaffe veldig kjapt. Jeg gjorde det på samme måte som jeg gjorde i går. Jeg elsker iskaffe. Jeg elsker kaffe generelt. Eller koffein. Jeg er oppe på kjøkkenet, og jeg tenkte å steke meg pizza. Jeg føler det ser ut som at jeg kun lager meg pizza. Kan denne det, for dette er bare det eneste jeg greier å lage. Nå spiser jeg pizza. Det er egentlig bare det jeg gjør. Jeg bare sitter i stuen og spiser pizza. Nå har jeg funnet med kakao med krem. Drikk kakao med krem. Masse krem. Jeg har ikke gjort dette på lenge. Nå har det gått litt tid. Jeg har prøvd å bare ta det helt med ro og slappe av, siden det er søndag. Klokken er 10 på kvelden. Hver gang det er søndag får jeg litt panikk, fordi det er mandag i morgen, og da starter en ny uke. Så jeg har litt panikk nå. Men jeg har nødt til å prøve å ta den panikken, og så være produktiv. Fordi jeg har et par ting jeg må gjøre før jeg skal på jobb i morgen. Eller bare generelt før den nye uken starter i morgen. Så jeg tror jeg må ta og gjøre det nå. En annen ting du kan gjøre er å holde kjæledyret ditt, hvis du kjeder deg. Dette er Arne, og Arne er kjæledyret mitt. Arne er en kornsnok. Så jeg har en slange som kjæledyr. Han er oransje. Han har faktisk blitt ganske sterk. Men vi skal mate han i morgen. Se på han!
Ja, nå får jo ikke jeg tak i han når han kryper over skulderen min. Han liker å klatre. Si ha det, Arne. Arne sier ha det. Jeg har dusjet, så håret mitt vått. Nå klokken 12, og jeg skal på jobb om 6 timer. Nei, jeg skal våkne om 6 timer. Men jeg skal oppsummere og oppdatere i morgen når jeg kommer hjem fra jobb. Fordi nå er jeg veldig trøtt, og jeg vil egentlig bare legge meg. Sånn at jeg ikke blir så trøtt i morgen når jeg skal på jobb. Det var alle tipsene jeg hadde. Det var egentlig mer bare meg som viste hva jeg pleier å gjøre. Eller ting jeg gjorde når jeg ikke hadde noe å gjøre. Gir det mening? Jeg håper det. Husk at det er normalt og synes at ting er kjipt. Hæ? Ja, ja. Gjerne kommenter hva du pleier å gjøre når du kjeder deg eller ikke har ting å gjøre på og du er alene. Sånn at du kan gi tips til meg og til andre folk. Hvis du vil, så kan du ta og følge meg på Instagram, adde meg på Snapchat, og så snakkes vi med neste video. Ha det! Ready, ready, good.